Jag heter Oskar, jobbar som professionell skoter och äventyrsguide. Tar ut folk på fjället och med aktiviteter som skoter, hundspann, snöskor och så vidare. Jo, vi är nu i norra Norrland, precis utanför Kiruna. Väldigt nära norska gränsen. Så att just nu är vi på 1200 meter över havet. Och det som är så fint med det här området är att det är nästan ingen folk här. Det är Europas sista orörda vildmark. Med fjordfiske och rendrift väldigt mycket här uppe. Det viktigaste med den utrustningen vi använder är ju att den klarar av kyla. Ner till, det kan ju bli minus 45, är inte ovanligt. Men det värsta jag har varit med är minus 52. Det här uppe och här uppe i norr, speciellt med det jag jobbar med, så är man ju väldigt beroende av att utrustningen fungerar. Speciellt då skotern. Man vill ju gärna att den finns kvar när man kommer ut på morgonen. Annars så har man ju väldigt stora problem. Välfungerande utrustning är ju en livförsäkring här uppe. Det bästa med det här jobbet är att det är så socialt. Man träffar folk från alla olika länder, mest europeer, men också från resten av världen. Det är väldigt intressant att höra folks historier. Men samtidigt måste man ge väldigt mycket av sig själv. Så att man måste ju vara glad och social hela tiden, vilket är en väldigt bra grej. Men sen i slutet av säsongen så är det ju skönt att bara vara själv och sitta och lyssna på tystnaden eller en sprakande eld. Titta ut över naturen och bara suga in lugnet som faktiskt finns här uppe.